Elon Musk hälsade som Hitler efter Trumps installationstal. Så lyder många traditionella mediers eldfängda omdöme. Är detta en rimlig anklagelse? Hur har Musks hälsning egentligen skildrats i traditionell media? Och vad händer med ett samhälle som sätter alarmism framför befogad kritik? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om Trump och Hitler. Jag tillhör inte traditionell media och min fortsatta videoproduktion är helt beroende av ert frivilliga stöd via något av betalningsalternativen här nedanför. Jag vill därför passa på att rikta ett stort tack till alla de av er som bidrar så att vi tillsammans kan fortsätta att ifrågasätta de traditionella mediernas verklighetsbild. Idag talar jag om hot, om hat och om Hitler. Häng med! Sagan om pojken och vargen handlar om hur en ung fåraherde tar till vana att ge falsklarm för att få uppmärksamhet. Inledningsvis kommer byborna rusande för att hjälpa honom, men de inser snart att pojken missbrukar deras förtroende och de slutar därför att svara på hans ständiga larm. Den dag då faran faktiskt nalkas på riktigt kommer därför ingen till pojkens undsättning och alla hans får blir uppätna. Denna sedelärande berättelse speglar de traditionella mediernas beteende när de väljer att tolka en av Elon Musks flaxiga publikgester som en avsiktlig och uppsåtlig Hitlerhälsning. And I just want to say thank you for making it happen. Thank you. My heart goes out to you. It is thanks to you that the future of civilization is assured. Jag ska bredvilligt medge att Musks hälsning var både olycklig och omdömeslös. Men istället för att kritisera denna omdömeslöshet valde de traditionella medierna att anklaga Trump-administrationen för att vara nazistisk. Så här skildrade till exempel den amerikanska nyhetskanalen CNN Musks hälsning. You saw him come out with that odd-looking salute. Yes, that salute was evocative of things that we have seen through history. I just want to look at that salute that he gave again, just if anybody missed it, we'll just show it again. He's just wrapped up here. You can hear there. All right, so we just showed that. Det är bara det att så ser det inte alls ut i den oklippta versionen. För CNN väljer att utelämna biten där Musk med handen på hjärtat hälsar publiken med hela sitt hjärta. All right, so we just showed that. My heart goes out to you. Jämför man CNNs klipp med livesändningen ser man dessutom att CNN inte bara pausar videon precis innan Musk tilltalar publiken, utan att man även aktivt har redigerat bort hälsningen i ljudspåret över själva publikbilden. My heart goes out to you. My heart goes out to you. Det är svårt att inte tolka detta som att CNN har fattat ett redaktionellt beslut att inte bara klippa bort material utan även att förändra det existerande materialet för att förstärka intrycket av att Musks gest skedde okommenterad inför jublande massor. Trots att även den antisemitiska granskningsorganisationen ADL beskrev Musks hälsning som en klumpig gest i entusiasmens ögonblick,
lät sig inte heller svenska medier stoppas från att uttrycka eldfängda nazistanklagelser. Aftonbladets kulturredaktör Karin Pettersson skrev att Elon Musk heilar och vet precis vad han gör. Det var inget vagt handviftande, ingen gest som gick att missförstå eller vantolka. Det var 2 distinkta och precisa nazisthälsningar från världens rikaste man på ett hyllningsmöte till Donald Trump. Expressens kulturredaktör Victor Malm drog samma slutsats och menade att alla som inte förstår att Musk heilade är korkade. Mycket dåligt har hänt i världen på sistone, men det värsta är att en global armé unga män sitter ensamma på sina pojkrum och tillber Elon Musk. Vänstertidningen Dagens ETC beskrev Musks nazi-hälsning som en politisk kraft som är öppet totalitär. Extremhögerns största seger är att det inte längre är accepterat i medierna att kalla det som sker vid dess rätta namn. Men längst av alla gick Dagens Nyheter, vars kulturchef Björn Wiman olycksbådande fastslog att Elon Musks höjda högerarm är bara början. Saker och ting ser ut som vanligt. De till och med låter som vanligt. Man talar om en tillträdande president och hans nya administration, när alla kan se att det rör sig om en blivande envåldshärskare. Jag är den första att försvara kritisk granskning av makten. Men de gamla mediernas kategoriskt självsäkra nazistanklagelser är faktiskt anmärkningsvärda. Är det verkligen en rimlig och balanserad reaktion när Sveriges största dagstidning ifrågasätter en folkvald president och hans administration genom att sätta orden inom citationstecken och utan närmare precisering än att alla kan se påstå att det rör sig om en blivande envåldshärskare? Alltså oavsett vad man tycker om Donald Trump och Elon Musk, är det verkligen balanserad och seriös journalistik att ta en flaxig hälsning som intäkt för att basunera ut att Amerika nu är tredje riket? Jag menar, är det realistiskt? Är det hederligt? Är det förtroendeingivande? Eller har denna extremt eldfängda och polariserande retorik ett helt annat syfte? Jag har återkommande understrukit att jag alltså inte är någon Trump-supporter. Men jag vill ändå ifrågasätta lämpligheten i de traditionella mediernas ensidiga och kategoriska motstånd till hela Trumps administration. För i min mening är detta motstånd onyanserat och leder till partiska missbedömningar. Ett konkret exempel på detta är hur antipatin mot Trump fick Dagens Nyheter så sent som i juni 2024 att utmåla alla spekulationer om Joe Bidens uppenbart förfallande hälsa som fake news. De mest ofördelaktiga klippen, de som bevisar Bidens förvirring, gör bred turné i sociala medier. Att de ger en falsk bild spelar ingen roll. I nästa andetag kopplar Dagens Nyheter denna förment falska bild till forskning om desinformation, toxisk polarisering och avdemokratisering. Denna forskning kommer i sin tur från ett institut vars chefsprofessor tidigare meddelat i både Dagens Nyheter och i Sveriges Radio att demokratin med nästan 99% sannolikhet går under i USA med Trump. Nu går det verkligen utför med demokratin i USA under kommande år. Och jag har ju sagt tidigare att jag ser en väldigt hög risk för att demokratin i USA överlever inte en andra omgång med Trump. Jag säger inte att farhågor av denna typ inte bör dryftas. Men i Sveriges Radio får detta påstående alltså stå helt oemotsagt. Och i Dagens Nyheter låter man en doktorandstudent från Åbo inflika att denna bild möjligen är väl mörk. Först nu i efterhand
framkommer rapporter om att demokraterna aktivt försökte mörka Bidens förfall genom att gömma undan honom i klungor av medarbetare och se till att han inte tillät yttra sig utan väl förberedda fusklappar. Jag säger inte att Dagens Nyheter uppsåtligen försöker manipulera debatten, men man bör vara medveten om att denna typ av partisk rapportering skapar ett trovärdighetsproblem som gör befogad kritik av Donald Trump svårare att framföra. På samma tendentiösa sätt har nämligen traditionella medier under månader trummat hem bilden av Donald Trump som både nazist och fascist. Trump actually reenacting the Madison Square Garden rally in 1939. Neo-Nazis, fascists in America. That jamboree happening right now, you see it there on your screen, in that place is particularly chilling because in 1939, more than 20,000 supporters of a different fascist leader, Adolf Hitler, packed the garden for a so-called pro-America rally. What was billed as a pro-American event in New York City was actually a Nazi rally that drew 20,000 people to Madison Square Garden. Last night, a similar number of people packed the same venue where Donald Trump and some of his strongest supporters delivered a very nationalistic and sometimes overtly racist message. Do you think Donald Trump is a fascist? Yes, I do. Yes, I do. Och i valrörelsens slutskede förklarade nyhetskanalen MSNBC att valet stod mellan frihet eller fascism. Basically, we on this side of the TV screen have said all we can. We've laid out the stakes in this crucial election, where one side stands for freedom while the other meets the textbook definition of fascism, namely a far-right dictatorial regime like Hitler's Germany or Franco's Spain or Mussolini's Italy, but also white-ruled South Africa before Mandela and the black majority took control. Liknande budskap har under lång tid lyfts fram även i svenska medier. Fascismen är tillbaka. Mycket talar för fascism, anses vara fascist, förvandlas till fascistdiktatur, fascismens guldålder, Trump-fascismen, statskupp, diktatur, diktator. Än en gång, jag säger alltså inte att denna oro inte bör dryftas. Men att ett så högt tonläge så länge varit så dominant i de traditionella medierna gör inte bara verkligheten svår att begripa för allmänheten. Det gör det även svårt för de traditionella medierna att bli tagna på allvar när verklig kritik av Trump-administrationen väl behöver uttryckas. På denna linje antyder nu Sveriges Televisions Agenda att mötet mellan amerikanska programledare och Donald Trump skulle vara ett tecken på totalitär politisk påverkan av journalistiken. Kabelkanalerna CNN och MSNBC var länge två av Trumps ivrigaste kritiker, inte minst värdarna för programmet Morning Joe. Nyligen beviljades de audiens av Trump för att, som det hette, hitta nya sätt att kommunicera på. De lyder i förväg. De har bestämt sig för att Trumps makt nu kommer vara så mycket större att de är rädda för repressalier. Reportaget beskriver dock inte programledarnas högst reella behov av att starta om sin kommunikation efter månader av överdriven apokalyptisk retorik. And it's going to come as no surprise to anybody who watches this show, has watched it over the past year or over the past decade, that we didn't see eye to eye on a lot of issues, and we told him so. What we did agree on was to restart communications. Håller du med om det? Finns det en risk här för, till och med för självcensur, eller? Jag vet inte. Min bild är nog att man kanske inte är så rädd för Trump som man är för hur man på sikt kanske uppfattas som jäviga. Journalisten Emanuel Karlstens poäng är välfunnen. För hur kan man med trovärdighet fortsätta att göra lättsam politisk morgon-tv om en president som man ensidigt beskrivit som demokratins undergång? På ett lika vinklat sätt ramas Mark Zuckerbergs återgång till ett friare Facebook in som en demokratifarlig anpassning till Donald Trump. Och framförallt, Meta slopar faktagranskningen på sina plattformar.
Jag tror att det är viktigt att zooma ut och förstå varför de här förändringarna görs. Det har ju ingenting att göra med några ädla ideal om yttrandefrihet eller allt det som det paketeras som. So we're going to get back to our roots and focus on reducing mistakes, simplifying our policies, and restoring free expression on our platforms. First, we're going to get rid of fact checkers and replace them with community notes similar to X, starting in the US. Det är bara det att så ser det inte alls ut i den oklippta versionen. För SVT väljer att utelämna biten där Zuckerberg förklarar varför man avskaffar faktakontrollen. First, we're going to get rid of fact checkers and replace them with community notes similar to X, starting in the US. After Trump first got elected in 2016, the legacy media wrote non-stop about how misinformation was a threat to democracy. We tried in good faith to address those concerns without becoming the arbiters of truth. But the fact-checkers have just been too politically biased and have destroyed more trust than they've created, especially in the US. Genom att klippa som Sveriges Television gör ges tittarna intrycket av att Facebook avskaffar det existerande faktakontrollsystemet på grund av krav från Donald Trump. Trots att Zuckerberg uttryckligen säger att det är de etablerade mediernas påtryckningar som skapat problem som man nu försöker åtgärda. Det är svårt att inte tolka de traditionella mediernas allt mer ansträngda retorik som en halvt omedveten försvarsreaktion, där man av trovärdighetsskäl nu måste lyckas påvisa framväxten av den fasciststat man utmålade som den oundvikliga konsekvensen av en Trump-seger. Ur detta perspektiv blir det begripligt att de traditionella medierna piskar upp moralpanik kring alla gester, symboler och ordval som kan upprätthålla bilden av en framväxande fasciststat, vilket ytterst sker på den verkliga, nyanserade och befogade kritikens bekostnad. Det finns flera goda anledningar att rikta kritik mot Trump-administrationen. Den urskillningslösa frigivningen av Kapitolium-ockupanter, den oroväckande territorialexpansionistiska retoriken och de tveksamma löftena om att allehanda komplexa geopolitiska problem plötsligt ska kunna lösas på nolltid. Denna relevanta kritik dränks dock i de traditionella mediernas flodvåg av oseriösa kraftuttryck som fascist, nazist och hot mot demokratin. Detta överdrivna språkbruk har skadat de traditionella mediernas trovärdighet, vilket nu syns tydligt i form av fallande förtroende och tittarsiffror. Ett genant exempel på detta är hur CNN-ankaret Caitlin Collins helt nyligen skrattades ut när den liberala programledaren Stephen Colbert försökte göra gällande att CNN var objektivt och rapporterade nyheter som de är. Trump has kind of been thrown on his heels by this, and he's not really sure how to go after Vice President Harris. He has not been able to coalesce around a single attack line. I know you guys are objective over there, that you just report the news as it is. Oh, I know. CNN makes a... I know Was that supposed to be a laugh line? I wasn't supposed to be, but I guess it is. Både CNN och MSNBC uppges sedan valet ha förlorat ungefär hälften av sina tittare. MSNBC är nu till salu med en osäker framtid och CNN aviserade så sent som i förra veckan att man nu tvingas säga upp hundratals anställda. Motsvarande utveckling pågår även i Sverige, om än med viss fördröjning. I veckan rapporterade till exempel mediejätten Schibsted, som äger bland annat Aftonbladet och Svenska Dagbladet, att man tvingas säga upp hela 350 anställda. Och detta är pudelns kärna. Om man påstår sig vara en neutral journalistisk röst och sedan ägnar spaltmeter efter spaltmeter i år efter år åt att beskriva migrationskritiker som rasister, kritiker av den gröna omställningen som klimatförnekare och alla politiska meningsmotståndare som fascister, nazister och hot mot demokratin, då förlorar ytterst ens varningar all trovärdighet. Och detta är precis vad både pojken som ropade varg och medierna som ropade Hitler
nu bittert får erfara. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att medier bör vara återhållsamma med att beskriva meningsmotståndare som hot mot demokratin. Av ren omsorg om demokratin. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.